Solen skiner i Nis. Hej. På väg ut, äta lite god omelett. Tror det blir. Sovit gott på lite rosé från igår. Så Nis, here we come. Så himla fint här. Hela rummet och allt. Jag tycker om de här fönsterluckorna. Och här har vi en snygg karl. Filma mig inte. Puss, puss.